SOS 2, var intressant. Hej, hej. Har ni fått rapport om brand i Sävar? Ja, brand i byggnad. Sågen i Sävar? Det är bredvid OKQ8-macken, eller? Nej. Utan det är vid återvinningsstationen i Sävar. Sävar såg, alltså brandmännen vet vart det är. Det är bara till att de tar sig till Sävar. Ja, precis. Och det var vid sågverket. Ja, sågen i Sävar. Och det är tjock rök som visar vägen. Så bara brandkåren kommer inom några kilometer håll, då ser de en rejäl rökpelare. Ja, jag ser att det är en fram. Ja, men det var jättebra. Ja, då lägger jag på. Tack, hej. Ja, tack, hej.